Hej och välkommen till Filmfolkets podcast. Vi som pratar idag är Göran, Johannes och Tommy. Dagens film är From Hell. Filmen i korthet. Ja, det är en filmatisering från år 2001 av Alan Moores seriealbum med samma namn. Handlar om jakten på Jack the Ripper. Året är 1888 och en före detta prostituerad har fått barn med en rik målare när hon blir kidnappad och hennes kollegor blir mördade en efter en. Så kommer inspektör Fred Aberline en konspiration på spåren. Det är bra summerat. Det är ytterligare en bra roll som Johnny Depp spelar i just den här filmen. Och bara den här intressanta delen att han använder ju liksom opium tillsammans med absint för att kunna hitta Jack the Ripper genom hans drömmar. Han har ju visioner och sådär och det är ju lite Alan Moore signum att lita på drogerna. Sen är det också snyggt med alla de här visuella effekterna som man får se under filmens gång när just det där händer, och just det här mörka med det röda och att vindruvor kan se ut som liksom bultade hjärtan, så att det är ju också väldigt visuellt snyggt i allt det här hemska. Och det enda negativa som jag ser i den här filmen, men det är väl mest jag som kanske inte tål att se när folk kräks. Men jag tycker nästan att det var värre förra veckan när vi kollade upp på Fear and Loathing. Då var jag liksom tvungen att titta bort mer. Här var det ju mer att man såg inte så mycket av det. Man hörde mer liksom. Och det tycker jag nästan är bättre. Men jag tycker att det är just den här han som jobbar på bårhuset kanske borde söka ett helt annat jobb. Och många av hans andra kollegor borde kanske byta yrke. För de verkar liksom inte ha, hur är det man säger, mage att kunna klara av yrket. Nej, precis. Jag gillar ju verkligen det visuella i filmen. Just deras användning utav rött i både liksom i skymning och på gatan i gamla London. Och så deras användning utav Dutch tilt eller Dutch angle det kallas, när de vrider lite grann på kameran för att visa lite grann en snedvriden värld. Jag kopplar det mest med just Freemasons som konspirationen handlar om. Att visa att de kanske inte riktigt på samma vinkel som alla andra. Ja, det vill säga om ljussättningen med det röda och det här och opiumdrömmarna och det här. Och där har de ju återskapat väldigt effektivt estetiken från seriealbumet. Liksom hur det är färglagt och sådär. Så det är snyggt gjort. Jag hade faktiskt helt glömt bort att det här var baserat på en serietidning. Men när du nämnde det så kom jag på, just det var det. Jag läste den på bibblan för ett tag sedan. Jag tror inte att de har kvar den. Ja. Nej, men för övrigt så jag gillar ju liksom hur allting är gjort så att det verkligen ser ut så som det såg ut på den tiden. Ja, liksom gamla Londons gator liksom. Allt från det till kostymarbete till just hur de olika klassamhällena var, att man liksom inte kunde tro, men det kan ju inte vara någon liksom rik uppsats som har gjort det här. Det är säkert att man ska alltså ha det här kastsystemet så att man skyller ifrån sig på att det är säkert de här som har gjort det. Ja, han sa ju specifikt att det kan inte vara en så här vällärd en person. Liksom. Det finns inte en möjlighet att en vällärd person kan ha begått de här brott. Man bara,
om du säger så. Han försöker ju luta sig mot fördomar och så här. Men i själva verket så är det att han försöker att leda bort uppmärksamheten från sina egna. För han är ju frimurare, den där polisen. Polischefen där, ja. Mm. Det var väldigt mycket rasistiska kommentarer som slängdes runt i den här filmen. Specifikt mot judar och så mycket mot invandrare. Gjorde mig ganska obekväm vid tillfällen. Men det var ju ganska vanligt på den tiden. Ja, men det är ju tyvärr så. Det är också en grej med Alan Moore, liksom, att han är inte rädd för att visa liksom, det fula. Mm. Så är det att Sir Ian Holm som spelar Sir William Gull, kungafamiljens livläkare. Han gör en väldigt bra roll och pendlar ju bra mellan sin, vad ska man säga, Galna och styrda personlighet lite grann. Ja, men att han har ju liksom sin dubbla sidor där. Och att sätta som man för sig liksom. Och som man uttrycker sig. Han har ju som ett, vad ska man säga, han försöker att leda uppmärksamheten från sig själv, men samtidigt så kan han liksom inte låta bli och nästan erkänna när han blir konfronterad i olika situationer med de här ledtrådarna. Och det är något som syns senare på filmen då, när han har liksom en väldigt djupt satt önskan att liksom få erkännande och liksom ses som någon storverk. Han blir dömd ut av sina med-masons där. I slutet så säger han ju att ni kan inte döma mig. Det är Great Architect som talar till mig. Det där är något som är i seriealbumet, så är det mera liksom en övernaturlig vinkel där. Liksom att han ska vara liksom någon sorts föregångare till kommande generationer av seriemördare. Nästan på en andlig nivå. Jag kände ju också att den här rollen påminner väldigt mycket om, jag tror det nästan är hans nästa roll efter den här, måste det ha varit när han spelar Bilbo Baggins i Sagan om ringen. Just hur hans humörskildringar som Bilbo påminner väldigt mycket från den här filmen. Ja, visst. Ja, men det var ju en hel del brutala scener. Alltifrån de här kirurgscenerna med Jack the Ripper och så sen den här hur ska man kalla det, typ hjälpmetoden som de använde när de liksom knackade till på dels runt huvudet. Lobotomin, ja. Den var jag lite grann tvungen att kolla bort också, för jag tycker att det var lite för mycket. Men jag vet inte om det där är liksom en faktisk metod som de faktiskt använde under den tiden, eller om det är fiction från filmen. Tyvärr så är det ju faktiskt jag vet inte om det, jag tror inte det är precis så där de gör det, men lobotomi har ju varit väldigt vitt spritt inom psykiatrin hela vägen fram tills, jag tror det är bara typ 50-60-talet som de slutade med det. I alla fall i USA. När de knackar till vissa delar i hjärnan för att få dem att inte vara så våldsamma längre. Ja, Kennedy har gjort det på sina egna. Metoden är väl inte som i filmen riktigt. Där de har någon sorts, nästan som ett
vad heter det som man har på äpplen? Man skär ur äpplen. Det är typ ett sånt verktyg de har. Men i själva verket så är det ju så att man går mer in som en spik genom näsan eller ögat liksom. Ja, men för övrigt så gillar jag ju liksom musiken och som vi sa typ Londons gator och sånt här så här och tänkte i annat fall vad är det som skulle kunna gjorts annorlunda, övriga tankar? Ja, alltså jag tyckte om hur den såg ut. Jag tycker om skådespelarna och rollerna de har gjort. Men det är just den här storyn som känns lite det finns inga riktiga vändningar i filmen. Det är som att man vet vem som redan är skurken i filmen och sånt från första början, från där man först ser Jack the Ripper. Det är inget riktigt mysterium i en mysteriumfilm. Ja, det är väl kanske det som de skulle kunna gjorts bättre, men jag gillar ju alltså även fast det var sorgligt så var det ju som att han för att liksom skydda just den här kvinnan som han liksom fick känslor för så valde han ju liksom att inte komma till henne för att hålla hennes där hon är och allting hemligt så att ingen kommer att komma dit för att ta dem. Så att det är ju ändå bra storymässigt liksom hur de har gjort det. Även om det kanske inte blir riktigt det här happy ending i storyn så tycker jag ändå att det är bra gjort. Ja, jag skriver här att det är en tydlig twist om man säger så. Och det är ju någonting som albumet gör bättre. Så tycker jag det var intressant att Heather Grahams roll som Mary Kelly här, att de kunde användas av en irländsk skådespelerska. Hon gör några försök att låta irländsk, men nej, det går liksom inte. Annars så spelar hon ju bra, men då rollen i grunden ska vara en irländsk kvinna tycker jag man kan ta en irländsk skådespelare. Ja, men det är väl kanske lite så här i nu vet jag inte hur det är med branschen redan då, men att de kanske har en förmåga att använda sig av samma skådespelare i många filmer. Jo, precis. Så det ser man ju liksom i nuvarande filmer att men de här tre känner jag ju igen från de här filmerna och så sedan så är det ju synd att de inte låter mindre skådespelare få en chans att komma med som kanske skulle kunna göra minst ett lika bra jobb som de här stora megakändisar när det kommer till skådespelare. Jo, precis. Det är mera marknadsföringen än att vara autentisk. Det kan jag tycka är lite tråkigt ibland. Det har ju varit ett ganska stort problem i Hollywood i många år. Det blev ju som vad jag minns så blev det ju som en lite stor grej när George Lucas skulle göra Star Wars-filmer att han specifikt ville ha liksom, som okända skådespelare i sina storroller. Och det var redan på 70-talet och grejer så. Ja, men det blir ju som att det känns ju som någonting nytt, något unikt istället för att men nu kör vi med de här megakändisarna liksom i 10 filmer till. Så det är bra att de får en chans liksom. Men det känns ju inte som att det är så många regissörer och liknande som har gjort samma sak. Eller det är väl mer i liksom såna här indieskapare som kanske försöker göra så. Är det någonting mer ni har att tillägga? Nej, ganska bra så. Samma här. Ja, men då kan vi gå in på vad vi skulle kunna titta på till nästa gång.
Ja, vi bollar väl lite Kubrick här. Precis. Ja, absolut. Vi har ju i alla fall Clockwork Orange och 2001 Space Odyssey, men även ett par andra som man skulle kunna kolla på. Så det är, vi får se vilken det blir nästa vecka. Sen vi snackar lobotomi här så kommer jag att tänka på Session 9 som är en spökfilm. De håller på att renovera ett gammalt mentalsjukhus. Och då är det faktiskt så att det stället är i verkligheten, alltså där den amerikanska lobotomin föddes. Jag kommer att tänka på en annan skräckfilm som utspelas i ett mentalsjukhus och har lite lobotomi i sig också. Har ni någonsin sett Ghost Encounters? Nej, jag tror Eller inte. Grave Encounters heter den. Det är en sån här typ found footage om ett gäng spökjägare som fastnar i ett gammalt mentalsjukhus. Jag tycker första i alla fall är väldigt entertaining. Jag ska också säga det att From Hells regissörer, Hughes Brothers, gjorde också Book of Eli. Som kunde vara intressant att se någon gång. Men jag tänkte om det inte är något mer så kan jag önska er hej och jag för den här gången. Ja, hej då. Oj.